Tja som oss, välkomna till dag 2 på DreamHack. Jag vill bara berätta innan nu att vi har väldigt, väldigt låg energi för vi hade inte sovit någonting första dagen. Och vi är väldigt trötta genom hela den här dagen. Dag 3 kommer ingen video för jag filmade upp ingenting då. Och jag hade sovit totalt 1,5 timme. På 48 timmar tror jag det var. Så jag var väldigt, väldigt trött. Det här är sista videon från DreamHack, så ni vet om det. Men vi kör igång den nu. Ja, den var lite för överseriös. Ja. Vad är det vi gör, Rasmus? Vill du försöka med? Du måste visa på. Ja, dag 2, Rasmus. Taggar du så? Det blir pigg. Länge efter jag sover, vi andra har inte sovit någonting. Vi gick till sovstället. Vi har sovit jättemycket. Vi gick till sovstället. Och så stod vi där med madrassen och allting. Och sen så såg vi kön och bara, nej, vi skiter i det. Så packade vi ner allting och gick tillbaka sen. Lilla som musik glänser, men inte för att den är ren utan för att det är så mycket flott på den. Glänsen. Man tror att den är så jätteren, men den är så kladdig. Det är länge sounds mus att man vågar knappt röra den, för den är så kladdig alltså. Men jag tyckte du ser den mögliga pizzan. Det är så att han har tagit musen och tryckt den in i pizzan. Så flott har det blivit. Åh, jag tror jag får styra. Hade du testat att skriva lite tangentbordet? Nej, jag vågar inte göra det. Tatt du, de här tangenterna. Nej, de rör man lite. Och så tar man på det och ser det som olja. Är vi bara luppet ens? Jag tror inte den här är så jävla... Mycket renare. Nej, som precis så fast. Ja, här är den här skärmen. Ja, den är ju fan knäckt. Den är också knäckt ner och... Ja, redan repat. Ja, fan repat den. Alla smuts. Det går bra att säga. Ja, det går bra fan. Vart? What the fuck? Burkar, all skit, men ändå så har den skräp på precis bredvid sig. Pizza, thai, burkar och flaskor. Sopa och sådär. Liksom, dag 2. Dag 2. Början av dag 2. Va? Början av dag 2. Början av dag 2. Jag mår illa från fan. Spyr. Spyr på gårdagen. Ja. Ser du mig nu, är jag död? Ja, det är några... Vart var de? Där ute någonstans här då. Ligger här ute någonstans. Det var liksom här. Ligger han där? Ligger han där? Ligger han där?
Come on!